이렇게 밀렸을 때 사이로 아, 야, 네, 내 나라. 야. Stenungsundar. Löftedalen här. Så på banan 2 är det väg kvar. Vi sa så är det Stenungsund. På första banan mellan Bullsberg och Lästadalen så är det andra läget. Det är Bullsberg som hugger i ett tag.
Det är en dragkamp som vi tittar på. Sidbyte. De gräver ganska djupa gropar också. Linan. Vi kör dem. Växjö och Stenungsund. Stenungsund är på offensiven. Stenungsund är på offensiven. Jag kan inte han. Växjö försöker hålla emot. Bra, bra, bra. Växjö ökar trycket. Ja, där var matchen slut. Stenungsund vann två drag över Växjö. Nästa match som ska börja är mellan Södra Lejon och Brunsberg. Och sedan blir det Löftadalen mot Södra Lejon 2. Men först är det Södra Lejon 1 mot Brunsberg. Okej. Här kan man ju stå. Så här kanske det hörs lite bättre också. Nu... Ser ut att dröja en liten stund innan han kommer upp nya. Tänk att man ska ta en paus. Men nu samlas den där. Så det är Södra Lejon mot Brunsberg som förbereder sig. Lite svårt att göra det här samtidigt. Bana 1 kommer nu Södra Lejon 1 mot Brunsberg. Vad obalanserad man kan vara när man går då. Lite. Go, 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 go. Så bana 1, Södra Lejon i gult mot Brunsberg i grönt. Tack. Ja,
överdragning, fattar du innan? Men jag sträcker. Ja! Stilla! Dra! Och där har matchen börjat mellan Södra Lejon 1 och Brunsberg. Båda lagen håller låg lina och drar hårt. Jag hejar på de gula. Jag har bekanta i det laget. De gröna är Brunsberg. Nu går det dåligt. De ser ut att vinna. Man ska dra 4 meter bakåt, tror jag där. Och då vinner man. Eller om någon varnas ut. Så kan det också vara. Här kommer nästa lag. Här är vi på blåret. Löftadalen. De andra heter Berggården. Hej! Ja, vi kan heja på båda två faktiskt. Jag är med Löftadalen idag. Tjejen står längst fram i det här laget. Så på bana 2 i blått är det Löftadalen. Och i vit svart tröja så är det Södra Lejon. Södra Lejon. Södra Lejon 2 då. Södra Lejon 2. Det är jäklar. Var bort lite. Domaren har koll på det. Det ska finnas markeringar på linan när de passerar en viss linje. Och då blåser de av. Det här går ju bra för dem. Ser det ut som. Än så länge. Aj, aj, aj. Löftadalen satsar allt på ett kort där och tar linan. Meter efter meter. Här är slutet. De här drar ju 4 meter. Sen är det så att man drar 2 gånger. Utom i finalen när man drar 3. Nu ska de byta sida. Strax. Andra draget. Ja, det är ankaret som är längst bak. Det behöver inte vara den starkaste. Det behöver bara vara någon stabil som kan hålla resten i schack, så att säga. Första daget vann Brunsberg. Va? Vann Brunsberg det första? Fick de varningar eller? Det såg inte jag. Eller vänta, titta på fel kanske jag gör. Har vi lite ställningskrig igen här mellan Brunsberg. Ja, just det. Och det gjorde jag. Södra Lejon. Jag
ska vi se, snart är det sidbyte. Är det byte på bana 2? Jag vet inte riktigt. De borde ju vara med här i så fall om det finns i närheten av Uppsala. Drog hem första. Men det är inte omöjligt. Ja, Strömman tävlar. Fast det är väldigt, väldigt mycket teknik. Det behövs inte råstyrka om man tittar på Rebecka här i slutet. Den är inte så stor, men ändå med i landslaget. Så att det är inte bara styrka utan det är även teknik som styr här. Det finns några små här. Jag kan kolla upp den här med Uppsala. Domaren i det här fallet heter Anders, är generalsekreterare för Svensk Dragkamp också. Ser det som att de lägger sig ner. Det går bra det här. Helvete också. Ja, usch. De drar ihop handet också, va? Hej! Ja, de ska bara dra färdigt. Kysser du? Ja, du kan få i bilen. Är det? Ja, ja. Ja, det här draget är slut nu. Vänta. Stenungsund, Södra Lejon 1. Detta är alltså mixen. Det frågan är hur pass mycket som är kvar. Jag ska gå till bilen. Nu kommer det vingna i mobilen. Vingar. Ja. Jag kommer dit. Nästa lag som drar igång. Jag måste till bilen. Ja. Flaxar vi och kameran lite då. Hur går det? Där. Det är fel bil. Hallå? Emily? Ja? Så. Är du på dåligt humör eller? Varför då? Är det Max eller? Var är Max någonstans? Jag vet inte. Ja, jag stänger, jag låser inte nu. I så fall. Jag ska ta en liten break för att kolla var alla är någonstans. Alla unga. Jag har åter. Med risk för att jag är någon åksjuk när jag går. Sen titta hur många här. Det är på en camping där. Jag kommer stund igen. Ha det bra allihopa.